So I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, stranger to my Cariato, din röst, din fantastiska, fantastiska röst. Tjejerna innan, har gett, de har jättebra röst också, men det är en på 100 000. Okej. Okay. Sen är du lite renoveringsobjekt. Man får liksom tänka, potentialet är enormt. Du är 17 år, du ska utvecklas. Om det är någon gång jag ska ta ordet resa då i min mun, så är det väl nu. Och den resan vill jag vara med på som hela PT-tränare. Kom igen, Cariato! Kom igen, Cariato! Så går bara på. Kanske till och med att man kan använda ordet star quality, eller? Ja, det blir väldigt upprymd. Ja, visst. Cariato, så här är det. Jag har fått många gråa hårstrån sedan jag klev in i Idoljuryn. Och jag tar gärna några fler om det är det som krävs för att fortsätta tjata på dig till varje steg du tar på scen. Är så självsäkert och så solklart som du kan bli som artist. Okej? Jag måste bara säga så här, Cariato. Under tiden här, då tog jag min telefon och så ringde jag upp en manager och sa: kan du trycka upp en t-shirt till Cariato, står inte dryg, bara blyg? För det är faktiskt det vad det är. Du har en supertalang. Och vi har försökt knacka på din dörr. Knacka, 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 knacka. Och du har aldrig öppnat. Men ikväll så släppte du upp den på glänt. Och nu har vi alla satt in foten. Och nu vill vi se mer personligt. För att sjunga, det har du redan. Men vi vill lära känna dig också, hjärtat. Ja.